Hejsan! Idag ska vi då göra ett filefolderalbum. Papperna jag ska använda är Codesigns Back to Nature. Och jag har i alla fall bestämt mig att jag ska ha den som heter Journey. Och sen tror jag att jag ska ha den här på utsidan och den heter Butterfly. En filefolder är ju en mapp som är i liggande A4-format. Man kan stoppa med såna här tabbar där uppe. I USA verkar de ha det överallt. Men här i Sverige är det väldigt svårt att få tag i såna här filefolders. Och lyckas man så är de väldigt dyra. Där är ju små tabbar där uppe på den här filefoldern som man kan arkivera saker och ting i. Och jag tänkte göra ett i kardstock och har förvandlat om måtten till inch. Får vi se hur det går. Jag tänkte först A4. Det är måtten 21 gånger 29,7 centimeter. Och då har vi ett A4 här. Och sen ett A3. Det är alltså 29,7. Precis som ett A4. Fast det är dubbelt alltså. Som om man lägger två A4 vid sidan av varandra. Då blir det 42 cm. Och sen mappen är då på det hållet. Med tärvarna här uppe. Och då förvandlade jag om det till inch. Och det blir ett A4 ungefär 8¼ gånger 11¾. Ett A3 blir då 11¾ gånger den dubbla där, 16,5. Och för att göra det enkelt då, mitt mått, så tänkte jag att då kör vi på ett kardstock som är 12 gånger 16,5 inch. Men tänkte ni att kardstock 16,5 inch, ja men då får man ju skarva. Men, det finns faktiskt kardstock som är 12 gånger, titta, 24, dubbelt. Så då tänker jag att jag mäter ut 16,5 här och så skär vi där. Så kommer jag tillbaka för det blir lite svårt att hantera det här under kameran. Så då har jag plockat fram min envelope punchboard från We Are Memory Keepers. Den som man kan göra såna fina kuvert med. Men nu ska vi använda den till att göra de här tabbarna som är längst uppe på de här filefolders. Man behöver ju inte göra detta här utan man kan ju bara vika albumet utan tabbar. Men det är lite den, tabbarna gör lite utav albumet tycker jag. Och nu när vi har den så ska vi väl testa den. Och så börjar vi ut på kanten på kardstocket. Ses jag på plats under kameran. Då lägger vi den precis kant i kant med den där och så upp till. Och så trycker vi. Och då gör det att ni ser. Jag kanske ska ta, om jag tar den här röda, kanske ni ser. Där. Nu blir det en liten, så en liten avkapat hörn. Och då jag lägger jag den vid, ska se, jag lägger den vid 4,5 inch. Så. Sen gjorde jag ner och sen ska vi skära bort den. Jag tror inte min kamera spelade in när jag, när jag gjorde den andra sidan. Men det här var alltså den första. Vi tog det här. Se här. Så. Och så tryckte vi en punch där. Så blev den den hörnan. Och så flyttade vi den till 4,5. Så tryckte vi. Och så blev det det. Och sen vänder vi på pappret. Nu brukar jag se bara.
Och så fortsätter vi och då lägger vi den på 4,5 punch. Och sen flippar vi pappret så. Så att man kommer åt hörnan. Så lägger vi den precis som vi gjorde först och så punch. Nu ska vi inte använda den mer. Det betyder att vi har den sista sidan ser ut så. Där är en lång bit och en kort bit. Och där skär vi bort den korta biten. På den första sidan vi gjorde, det enda som ni ser, så gjorde vi ju en kort bit här uppe och en lång bit. Och här skär vi bort den långa biten. Jag ska visa er så får vi se. Nu ska jag alltså ha bort den långa biten. Man kan alltså skära eller man kan ta med sax, men vi försöker skära. Ska jag skära upp dit. Och jag har den i linje med den lilla hörna där uppe och så skär vi lite till. Så. Ser ni? Liknar det ju en del på en sån här. Och när man sen viker den så ska ju den vara borta på den andra. Så då gör vi det. Gör vi samma sak här. Lägger den lilla hörnan i skåran här där bladet går. Och nu ska vi skära bort den korta biten. Så då börjar vi någonstans här på mitten. I 4,5 ungefär. Och så skär vi. Så. Så. Och då ska vi vika detta här på mitten. Så jag tänkte att det här kunde man gjort först. Det var ju 16,5. Och det är 8¼ som är mitten ju. Så lägger jag den oskurna sidan mot kanten här och så tar jag 8¼. Det blir ju snyggare vikning om man gör så här först. Små nätta tar också där några gånger. Jag ser om vi tar bort den här utan att... Så viker vi den på mitten. Ser ni nu vad vi har? Vi har en file folder. Som man nu ser den. Fin va? Så. Och då ska vi göra så att nu de kanterna man ska rätta sig efter. Det är den skurna kanten. Så man ska egentligen inte bry sig på de här som sticker upp. För då blir det fel. Vi lägger den in mot mitten. Så. Så då har vi vikt den in där. Så
den linjen hamnar på mittellinjen. Nu viker vi den andra bakåt så. Flippar över. Nu ska man inte bryta på denna kanten här, utan den raka kanten, baksidan. Man kan dra med sin bikpinne precis, det är den kanten som ska vara jämn. Så här drar vi några gånger också för att det är lättare för pappret att vika sig. Och så tar vi den och så viker vi den så. Sen nu är den jämn här. Och då ser det ut så här. Så. Ska vi visa igen hur vi gjorde. Lite snabbt. Man tog den biten, den som man har skurit bort, den lilla. Så viker man kardstocket så att den är hamnar i mittellinjen. Man viker alltihopa bakåt. Sen vände jag på, för jag kan inte jobba på det hållet. Så. Sen tog jag min bikpinne och så drog jag, och så är det på den stängda biten, alltså så. Och sen vek vi den bakåt. Så. Nu ska vi göra så här, blir en ficka. Och det betyder att detta hörnet ska upp dit. Och då viker vi den. Vi ser här. Det är lite jobbigt med 12 gånger 12. Ännu mer jobbigt så här. Så, nu ser ni där. Nu ligger de kant i kant. Så trycker jag till där. Så. Nu har vi fickor. Så viker vi den på det viset. Och gör så liksom förstärka den här. Bak. Så viker vi fram. Så, om man vill så kan man runda detta hörnet. Och jag tror nästan vi gör det, för det känns liksom lite mjukt. Ser mjukt ut. Plockar vi fram vår envelope punch board igen. Och här på ovansidan är det ju en sån som gör hörnen runda. Så då stoppar vi in det övre hörnet där. Och så trycker vi till. Så. Då ska vi då räkna ut våra mönsterpapper. Och sen så kan vi väl samtidigt fundera på hur vi vill stänga albumet. Så där ja, då har jag räknat ut hur jag vill ha mina mönsterpapper. Hela albumet är 8¼. Så på mönsterpappret skär jag ut då. Bitar som är 3¾ gånger 8¼. Och sen så tar jag den biten som då ser ut så här. Och skär bort 3½ från undersidan. Eller från nederkanten på pappret. Så passar den precis på fickan med en liten kant runt om. Och den övre biten sätter vi här. Så. Så jag hade ju tänkt att jag skulle ha detta här pappret som på insidan, och så skulle flyta fram så. Där uppe, och så delade jag det, så skulle fickorna vara här. På nederkanten. Men nu är det ju så att ett 12 gånger 12 kanske inte räcker till
8 och en fjärdedel gånger, vad sa vi, 16 och en halv. Jag ska räkna på det, så kommer jag tillbaka. Så där, då har jag räknat på det och det gick. Men lite klurande. Det var ju detta lite speciellt, det pappret, eftersom det var motiv på det. Men det kanske man vill ha. Så jag började så här. Med att skära bort 4 3/4. Och bryr vi oss inte på den där biten. Sen delar jag den här på 3 3/4. Så då hade jag till 3 de övre fickorna. Och sen en liten bit som vi sparar till den här lilla flärpen. Sen tog jag fram den andra biten då. Utav det stora pappret som var kvar. Detta här blev till en av fickorna. Det gick ju ner lite längre än de andra. Men det gör ingenting. Denna rutan här sen blev faktiskt till 4 bitar på nederkanten. Och där är de ju 3 3/4. Så 3 1/2 och 3 1/2. Så på det viset så gick det faktiskt att få ut på ett papper. Jag tar en stillbild på det här också så kan ni titta efter. Lite lättare. Så, och då har jag lagt ut bitarna och då blir de så här. Så, då har jag inkat mina kanter och klistrat ner papperna. Och det jag använt mig av var brushed corduroy. Lite gulbrun, en aning stänk utav rött ser nästan ut. I alla fall på de här papperna blev det. Och den drog jag liksom lite in på pappret. Precis på kanten så tog jag walnut stain. Så, walnut stain. Den är lite brunsvart. Men jag tog inte in den på pappret utan bara på kanten. Så, då var den sidan klar än så länge. Vi har de här två tabbarna. Jag väntar lite med dem för de kommer ju synas. Den kommer ju synas och ska passa ihop med pappret ju. På framsidan, vilket vi nu ska bestämma oss för, var ju 8 1/4 själva albumet. Bredden på panelerna är ju samma som på insidan, 3 3/4. Men jag vill ju ha en liten kant, så därför istället för 8 1/4 så ska det vara 8 1/8. Och tycker ni det är jobbigt med åttondelar, så ta 8 och lite till bara. Och då ska vi ha 4 stycken. Så, efter lite trixande så räckte faktiskt pappret 12x12 till hela sidan. Men som ni ser så hamnade lite av de här på fel håll. Den biten är egentligen här uppe. Men precis som en fjärde kan flyga upp från sidan, så kan det väl flyga in på sidan, tänkte jag. Och så var det ju den här, tyvärr blev ju den ramen, fick jag ju skära av. Så tänkte jag om jag skulle sätta den på den sidan, men ni ser den lilla plutten där svart. Det är ju mönstret här, så tänkte jag att den blir den bäst där. Så. Och så kommer den fjärilen som flyger från in på sidan. Så det är det bäst. Och det jag gjorde var då att jag skar här. Den biten var 8 1/8. Och här uppe får man då plats med den fjärde. Och så får man en liten ruta över. Och en lång remsa som är bra att ha till de här kanterna kanske. Eller om man gör en tagg eller någonting sånt där som jag vill ha lite mönsterpapper på. Så, då ska jag försöka
hitta någon ink till kanterna som går i det här lilla röda också. Så att det liksom blir, det inte ser ut att jag har skurit bort någonting. Så jag återkommer. Så, då var albumet klart. Jag har satt små svarta hörn här uppe. Likadant på baksidan. Jag satte en Tim Holtz etiketthållare på framsidan. Och här i slog jag lite större hål så jag kunde få plats med öljetter. Och i den ena öljetten hängde jag en metalltofs, kan man säga det, från ett halsband jag hade. På de här små tabbarna klädde jag med papper och så slog jag också hål här och satte öljetter. Tyckte det passade in i stilen på albumet. Och så här blev det då på insidan. Och så här blev det på baksidan. Och sen är det ju meningen att det ska kunna stå. Och då ser det ju ut så ungefär. Jag tar några stillbilder så ni kan se hur det ser ut när det står. Och då gjorde jag de här taggarna också så. Stansade ut de här fotomattorna. Och så satt jag små slitsar där, alltså så att fotot kan sticka in. Likadant på en sidan. Så när man då sätter det så syns fotot här. Och så kan man ändå se de jättefina papporna. Så. Då var det albumet klart. Och det var alltså gjort av ett cardstock som är 12 gånger 24 från början. Och nu tänkte jag göra ett likadant album. Fast denna gången ska jag använda mig av 2 cardstock som jag sätter ihop. För det är ju inte alla som har möjlighet att skaffa de här långa cardstocken. Så jag ska väl filma det också så får ni se. Så ska vi försöka göra ett fallföljdalbum där jag skarvar ihop 2 cardstock så får vi se hur det blir. Då har jag tagit 2 stycken cardstock som är 12 gånger 12. Och det ena skär vi ner till 8 1/4. 8 1/4. Hopp. Så. Så lägger vi den åt sidan. Nästa bit tänkte jag då att om vi tar den 8 3/4 så kan vi göra en sån här litet gångjärn på en halv inch och sätta ihop de här 2 bitarna. Vi ser om det fungerar bra. Så 8 3/4. Jag lämnar den ju fortfarande 12 inch lång. Så då lägger vi den biten som är 8 3/4 här. Och då bigar vi på en halv. Då får vi se här. Syns jag. En halv. Och nu ska vi sätta ihop de här 2. Se om någonting hade jag tänkt mig. Men
istället för att ha svårt att hantera ett så stort stycke, så kan vi ju göra våra tabbar när de är i två bitar. Så då har jag plockat fram min envelope punchboard. Och då ska vi göra precis som vi gjorde på den förra. Att vi börjar med att lägga, ska jag zooma in här så vi ser. Kanten på pappret lägger vi precis kant i kant där. Och så trycker vi. Och då blir det en sån. Se här. Fortfarande har den inzoomad. Och då lägger vi den yttersta spetsen på 4,5. Så trycker vi. Och så blev det den biten där. Och sen skär vi av här. Och då tar vi nästa. Och då lägger jag kanten på 4,5. Punch. Och sen vänder jag på den denna gången. Och lägger den så. Så. Och då ska vi skära bort den biten. Så, då har jag lagt ner mitt första kardstocket. Det som vi hade med vikningen där. Då skulle vi spara den här lilla flärpen och skära bort den andra. Så då börjar vi ungefär så där någonting. Eller vi kan ta den nerifrån upp. Lite till. Så. Då har vi den. Den får vi skära bort med sax. Och det betyder att vi ska skära bort den lilla tabben på denna. Och då skär vi ner till 4,5 ungefär. Så. Då har vi en lång tab och vi har en kort tab. Och så sätter vi ihop dem. Så. Då har jag mina två bitar här. Där är den långa och den vill jag ha på min vänstra sida. Jag känns bäst att jobba på det viset och då får jag fickorna som jag vill ha dem. Och här är den korta med den här gångjärnet. Och då sätter vi tejp liksom på insidan. Antingen tejp, blötlim eller både och. Så då har jag satt tejp på liksom insidan. Insidan. Och då ska jag se. Lägger jag den här. Så, då har jag klippat ner den. Och här har vi vårt kardstock. Då skulle vi ta den kanten som vi skurit bort av den lilla och så lägger vi den in till vikningen. Mitten. Så och så. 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 Och sen vek vi den bakåt. Och då är det ju precis där i den där gången att sitta fast. Så, och sen vänder jag den. Så jag jobbar på den här sidan. Och då drar jag lite med min bigpinne på den sidan så. Det viktiga var ju att få de vikta kanterna jämna. Så. Jag vill ha den långa flärpen på vänster sida. Så.
Och då ska vi vika det hörnet upp dit. Känns det lite tjockare eftersom det är där dubbelt där vi satt ihop karlstocken. När man använder sig av att göra det här albumet så kanske man kan välja ett karlstock som inte är så där jättekraftigt. Jajamän, än så länge verkar det bli hur bra som helst ju. Det är precis ut som det andra. Eller hur? Så ja, så rundade vi den hörnan på den förra. Då plockar vi fram vår lilla envelope punchboard igen. Och så gör jag den hörnan rund. Så. Se här, papperna till detta tänkte jag faktiskt använda mig av Graphic 45. Lady's Diary. Jag har två stycken papper över nämligen. Det är blommiga som är randigt på den sidan. Väldigt snyggt, men jag tänkte jag tar det blommiga på utsidan. Och så tänkte jag man kunna ha detta på insidan. Nej, det är prickigt på den sidan, så man kan ju ha, om man tar det pappret på översidan, så kan man ju ha prickarna nederkanten. Det kan bli rätt roligt. Och sen så kan man ju på framsidan klippa ut någonting där utav det här. En dam, fin dam eller någonting sånt där. Och lite blommor. Så blir det helt annan stil än det andra. Jag återkommer. Så jag tänkte jag kunde visa när jag skär ner papporna. Och då tar vi 8 1/8 sa vi att vi skulle ha dem så. Så blir det en kant runt om. Då gör vi det. Och sen var det 3 3/4. Det är där. 1 3 3/4. 2 3. Och så sparar vi den. Ska vi kolla efter så jag har tänkt rätt. Detta blir första sidan. Så där sätter jag den. Och sen ska vi se om vi hittar mönstret som går ihop. Kan det vara där? Där. Så. Sätter vi den där. Och sen har vi en. Där någonting. Gör ju ingenting. Så. Så är ju det baksidan så kallat. Den sidan. Och där tänkte jag att där kanske man kan ta, eftersom blommorna blir lite på sneden. Men jag tycker det är så mycket blommor så jag tror inte man tänker på det. Så ska vi ha 8 1/8. Där. Så. Och så var det 3 3/4. Så, då är det en kvar. Sätter vi den där.
Det är bra. Så, och då tar vi vippar det här. Och det var här jag hade sagt att jag tänkte ha dem där uppe och sen så prickigt här nere. Och då ska vi väl försöka använda oss av denna lilla mallen. Det ska vi kunna gå. Så sa vi att den fickan här uppe. Allt hippa var ju så. Så den där uppe ska vara 4 3/4 neråt. Om jag tar 4 3/4 skär bort dig där. Så, 4 3/4 skär vi bort igen. Och sen skulle vi ha 3 3/4. 1 3 3/4. 2 3 3/4. Så har vi en kvar. Så, och där. Och då fortsätter vi. Då ska vi ha till den fickan och så de här 4 små grejerna. Och jag tror det är lämpligast att ta den biten till fickan. Och då skär vi. Fortsätter vi skära enligt mönstret, så nu ska vi ha den biten. Då tar vi 3 3/4. Tar vi där. Så. Nu blir den ju lite lång, så därför skär jag av den sen. Och nu har vi de här kvar. Då är det 3 3/4. Och 3 3/4. Och sen ska den vara 3 1/2, sa vi. Och det är hälften där. Så då har vi 4 där. Så det är någonting. Så ska vi inka lite kanter och sen klistra jag ner de här. Så, då har jag klistrat ner papperna. Klistrat ner det också, fast jag skulle. För att jag tänkte på framsidan. Tänkte jag faktiskt sätta en liten brad i ett hål. Och så ska ju den in under pappret där. Jag tänkte göra som man gör på sån här coin envelope. Att det ska komma ett band från baksidan och så ska man sno det runt. Så jag gjorde en cirkel i svart kardstock och så satte jag lite mönsterpapper på och så braden i mitten. Och sen får få en liten hals, precis som det är på knappar ibland, som band ska kunna snurra runt. Så tog jag lite tjock chipboard och satte en dutta och stack braden emellan, eller i mitten. Så då ska vi hitta hålet där. Och sen viker vi in den på baksidan. Se så att jag är i bild. Så var på den säkra sidan så kommer jag till klistra ner en kardstock. En cirkel där på den sidan så att det stadgar upp det hela. Så då har jag klistrat fast ett band under det pappret där bak. Jag har klistrat ner de kanterna här. Så viker vi ihop det. Tänkte jag man kunde kanske ta det dubbelt om så. Så kan man kanske slå en knut här. Man kan hänga någonting på den också. Några pärlor eller något sånt där. Tror ni jag gör. Så. Då ska vi ha lite tags inuti.
då ska jag visa lite kort vad jag hittat på. Jag klippte ut en bild från pappret och så satte jag en blomma där, lite bling i mitten. Ni ser hur jag satte dit den här bräden. Nu satte jag kanske två svarta pärlor på änden. Och så blev den inuti. Jag satte dit små svarta hörn, men man kunde också punchat ut snygga hörn på mönsterpapperna innan man satte dit dem. Så ska ni testa nästa gång. Där blir de, satte jag små bitar där. Och likadant satte jag prickigt, som man ser det. Så blir den på baksidan. Så, jag sätter en länk till den ursprungliga videon där jag bara visar albumen också. Hej då!